tåg 2 på Sema. Ja, jag blir lite trött att gå några timmar här. Ja, jag vet, jag är en gammal farbror som gnäller och klagar på att vara på ett av världens mest fantastiska ställen om man gillar bilar. Så jag blir lite trött. Men glad och inspirerad också. Det är så mycket så att det är svårt att ta in. Men jag tänker vi fortsätter vår promenad här. Gott och blandat, och vi stannar i racing och performance till lika hot rod hallen, för det finns så mycket att titta på. Jag tänker att vi börjar med den som jag visade här på tjuvtitten. Den här panel wagonen från, vad är det nu, 59 eller 60? Vi kollar. Ni som tittar såg ju den första dagen. Den är ju fortfarande lika cool. Inte så mycket att diskutera om liksom. Jag tycker det är kul också att det byggs på stationsvagnar, eftersom jag gillar det personligen. Här har vi också en 57a, va? Nej, vänta, det är en Pontiac. Eller hur? Med de där tre stjärnorna på. Vi kollar lite framifrån. Jodå! Visst är det det? Pontiac Safari. Och jag gissar på att det är en 57a Nomad, eller vad de då heter i Pontiac-sammanhang. Snyggt och ganska coolt tycker jag. Sen så, ja, som ni såg igår, det här är ju en deltillverkarmässa, så att här finns det delar. Här är Covercraft som gör mattor och grejer. Och här är Redline Oil, motorolja alltså. Och sen så fläktar och kylare. Anledningen till att jag går och pratar sånt här tomsnack är att jag ville visa den här. Det här är, ja, vad är det här? Är det någon som känner igen bilen kanske? För det här är ett Chip Foose-bygge. Och jag tittade på, först tänkte jag, men kan det vara en Ford Shoebox som är grymt kustad? Nej, det är det inte. Det här är en Plyma. En Plymouth Savoy. Som sagt var byggd och masserad av Chip Foose. Eller designed by Chip Foose. Och den har en Viper-tia i sig och sexväxlad manuell. Det är väl ändå... det här är grymt. Jäklar i mig. Så åker vi vidare. Här, Pro Charger. Välkänt kompressormärke. Och här finns det härliga. Här ser ni en Pro Charger. Småblock Ford med Pro Charger på. 1450 kusar. Här står en Chevelle. Och väldigt snygg, svart. Och så har vi en 6,6 liters V8 på 1450 kusar. Det är också så där så det räcker och blir över. Och så L6-maskin med Pro Charger i den här Chevellen. Det räcker mycket. Stora motorer, stora superchargers. Och mycket pengar också. Jag hörde någonstans att den där... så här ser 4000 hästar ut. Jag fick höra någonstans att motorn i Chevellen där gick på en 350,000 spänn eller någonting. Så att det, det kanske inte är så många som har råd med den sortens maskiner riktigt. Här har vi ATEC Motorsports. Vad 17 de gör vet jag inte, men det här är Corvette 63 då, byggd som koncept. Studio Concept kallar de det för. Ska se om vi hittar lite. Den är ganska grym ändå, va? Det står faktiskt inte riktigt någon spesar på den, men den är tjusigt motorbygge i alla fall. Här ska vi se. Nej, fortfarande inte. Det är en konceptbil byggd på en 63. Grym tycker jag. Vi ska faktiskt gå över hit till NHRA:s scen där de gör intervjuer med dragracingförarna, eftersom det var ju dragracing här som blev klart bara igår. Nej, förrgår körde de finalen. Och vi ska träffa Ida Zetterström, vår svenska Top Fuel Dragster-stjärna, alldeles snart. Vi får se om vi hittar henne.
Ja, nu har du gjort en av alla saker som en professionell toppfjulförare gör. Vad hände här precis? Ja, jag hade en intervju här på NHRA-scenen och sen hade vi faktiskt en Women in Drag Racing session. Så här hade vi alla tjejer upplinade. Oh, cool. Så hade vi en signering. Så det är häftigt. Det är jättemycket tjejer just nu. Så det här är bara tjejerna i provklasserna. Sen finns det såklart ännu mer tjejer som kör i alla sportsmanklasser. Ja. Så dragracingen är stor på det. Kul. Men du, det har också varit, alltså era sponsorer, var inte på någon Electric? Ja, jag har en signering hos Lincoln Electric nu, det är svetsar. Ja. Så vi ska gå över dit om 10 minuter ungefär, en signering som börjar där. Och sen har jag precis varit hos Edelbrock, vi ser deras skylt här lite här, sticker upp. Sen har vi VP Racing precis här runt hörnet och när jag är klar hos Lincoln så kommer jag springa över till Dodge, de är i en annan hall faktiskt. Så. Just det, du jobbar med Dodge. Och sen så var du i, var det Valencia du var i förra veckan? Ja, precis. Jag var där för FIA Motorsport Games och var lagkapten för Sverige. Så det var väldigt häftigt, jätteduktiga svenskar där och körde. Men vad kul, men vad är det för någonting då? Så FIA Motorsport Games är egentligen som motorsportens OS. Dragracingen finns inte just nu med, men vi har mycket andra klasser, allt från go-kart, mycket duktiga svenskar i rally, vi hade crosscar, GT, Ferrari, vi hade jättemycket olika klasser som väldigt häftigt. Drifting hade vi en kille som Sverige var kvaletta och slutade trea, så det var riktigt häftigt att se. Vi plockade faktiskt hem ganska många medaljer, så det var riktigt kul att se. Och men vilken ära att vara lagkapten! Verkligen, det var det. Kul. Och väldigt cool invigning, det är ju liksom OS-style invigning, alla länder går in och Sverige hade faktiskt största truppen i år, så det var jättehäftigt. Men du, om vi då backar till sommaren, då sågs vi på mitt i ett cornfield i Ohio. Ja. När du höll på att preppa för dina första lopp. Berätta, hur har upplevelsen varit nu? Nu har du ju kört hela hösten här. Ja. Precis, jag har kört 7 tävlingar nu och en kvar i på månad. Mm. Det har varit upp och ner såklart. Liksom. Vi började säsongen väldigt starkt när vi gjorde vår debut i Brainerd. Vi kom till semifinalen, körde väldigt bra. Vi har kvalat in på alla tävlingar sedan dess, vilket har varit stort eftersom det här är ju de bästa i världen och de har ju redan haft 12 tävlingar på sig i år att liksom hitta sin setup när vi kommer in som helt nya med en ny bil. Och det har varit ungefär 18-20 bilar på varje tävling och det är bara 16 som får köra. Så flera av tävlingarna så har det varit riktigt stora namn på utsidan som inte har kvalat. Vi kvalade till exempel in för Indy då, som är den största tävlingen vi har per år. Och där så kvalade inte världsmästaren in, den regerande världsmästaren. Så det var väldigt stort. Vi gick vidare i första rundan där, förlorade faktiskt andra rundan med några tusendelar när vi hade en parts failure då. Så det har varit väldigt tajt. Vi har förlorat första rundan några gånger nu och det har alltid varit så otroligt tajt. Det har liksom inte varit en bilängd ifrån, förutom den här sista tävlingen vi körde i helgen nu då när jag faktiskt skakade däck och fick pedala men inte fick den liksom att ta sig. Så då fick vi se oss slagna av den regerande världsmästaren i år då. Men tidigare så har det verkligen varit så att de gångerna vi har förlorat så har det varit med några tusendelars marginal mot de bästa i världen. Så att det är väldigt spännande att se. Vi har ju fortfarande såklart väldigt mycket kvar som vi försöker förbättra. Vi har ju inte så många rundor på den här bilen utan vi försöker testa och hitta rätt setup. Och jag lär mig ju mera grejer varenda gång man är i bilen. Så att det är work in progress, men det har varit väldigt hög nivå på det vi har gjort än så länge. Men det är ändå så här du säger, det är så avslappnat liksom, men du tävlar ju mot de allra bästa i hela världen. Och som du säger, de hade kört 12 vändor. Mm. Om vi tar nu, när vi träffades i somras, då hade du ju inte börjat köra, men du hade ju börjat jobba hårt liksom och få kors och tvärs. Nu när du tittar tillbaka så här ett halvår, hur är din experience av att vara professionell toppfjulförare i USA? Det är fortfarande lika mycket jobb, mera nästan. Det är ju det att allt som jag gjorde förut, när du kom och träffade oss förra gången så gjorde jag ju alltid på Tonys bil. Jag gör ju fortfarande alltid på min bil nu, plus att man gör, och jag gör all min egen social media, marknadsföring, sköter ju också mycket av mina egna sponsorer och gör allt det. Och sen har man mycket sånt här, mycket appearances, mycket resor och olika shower och sånt. Så det är ju en del av det man gör. Men självklart, huvudfokus är ju det du gör på banan och liksom din performance där. Och dels är det ju väldigt mycket jobb liksom för att se till att allting är perfekt med det man gör där. Men även den mentala delen, att när du förlorar första rundan så står du där sen och behöver
ja, svara för det i alla dina intervjuer och göra det mycket liksom podcasts, mycket intervjuer, mycket ja, grejer som händer liksom mellan tävlingarna som är på en helt annan nivå än vad det har varit tidigare i Europa. Ja. Men jag gillar ju liksom allt som har med racingen att göra och hela den här delen, så det är klart, som sagt, det går mycket upp och ner. Vissa gånger är det saker som är svårare att göra och vissa gånger är det saker som är bara så otroligt roligt att göra som man vill göra mer av det hela tiden. Men allting är en del av hela upplevelsen, om man säger så. Jag förstår. Men du, då är du på Mona. Jag hörde nu åker du tillbaks till Indianapolis, va? Ja. Och så har du typ en vecka innan det är dags att åka till Pomona. Nej, jag åker tillbaks nu då på torsdag. Mm. Så jag kommer torsdag kväll kommer jag tillbaks till Indy. Jag har 2 dagar, jag måste vara på mässan nu då på SEMA. Ja. Och sen åker vi tisdag kväll då tillbaks hit till Las Vegas för att hämta bilen och köra det, till Pomona. Ja. Men spännande. Och sen så är det lite jullov eller höstlov, vinterlov om man ska säga. Vad har du för planer då? Kommer du att vara här och jobba på bilen och så? Eller kommer du åka hem till Sverige? Vet jag inte om det är längre. Också. Ja, det är ju jättemycket jobb under liksom off-säsongen. Det är verkligen det. Vi börjar ju direkt när vi kommer tillbaka att jobba på allting. Sen har vi ju en stor mässa i Indy, PRI. Den är i mitten på december. Så det är också en stor mässa som vi behöver vara på. Som vi jobbar på mycket med våra sponsorer. Planen är att åka hem 2 veckor till Åland då, över julen. Men det är såklart det som är mycket jobb nu. Vi försöker se till att vi kan köra en hel säsong nästa år. Det är ju fortfarande, ja, det är ju det som är vårt mål. Men vi behöver ju mera starka partners för att klara av det. Liksom. Så det är ju otroligt hårt jobb just nu att få allt det att gå ihop. Ja, men då säger vi, hörni, där ute. Se till att höra av er till Ida. Det behövs fler samarbetspartners. Absolut, det gör det verkligen. Ja. Och jag vill ju göra väldigt stora saker liksom, i den här sporten. Och då behöver man ju stora partners som har samma mål som mig liksom, att göra stora grejer här i världen. Så att, vi har otroligt bra partners nu som verkligen... ser värdet i att jobba med oss och det har varit otroligt kul att jobba med dem och kunna ge tillbaka för dem liksom se deras företag växa. Ja. Så att det är verkligen det vi hoppas att vi kan hitta ännu fler partners och göra det med nästa år. Ja, men då håller tummarna för Pomona nu i första hand. Ja. Tack Ida. Stort tack. Jag har inte visat så mycket då, men det skymtar ju förbi här och där. Det är så mycket sånt här uppjackat fyrhjulsdrivet så att man blir mätt för mindre. Jag skulle säga kanske 75% av bilarna här är just offroad och de har en helt egen hall, men det smyger sig in här också. Det är kul och häftigt och coolt, men man blir lite mätt på det. Därför är jag särskilt glad att det finns sånt som man inte ser så mycket av här också. Som i luftkylda bilar och motorer. Det här företaget heter Empi. Och de håller bara på med luftkylt och har gjort det i 65 år. Lite kul för att de ser ut som de har lånat Panams gamla logga. Och de har dels har den här 914 som är helrenoverad och lätt moderniserad. Liksom. Otroligt fint bygge. Ska se så att ni får lite bättre vy på den. Jäkligt snyggt alltså. 914 tycker jag har alltid varit underskattad. Himla härlig bil. Himla härlig får man väl också säga att den här beachbuggen är med discoglitterlack så just det härliga till det. Och ett ormbo som heter duga på en fantastisk motor. Och om ni kollar här, de bygger ju grymma motorer de här MP-människorna. Snyggt tycker jag. Ja, kolla här. Apropå drag racing och Ida. Den här gör nog rimligt bra ifrån sig på strippen. Kul tycker jag. Och apropå drag racing, här är Lincoln Electric som gör el till bilar och sponsrar flera drag racing team. Det här är Brittany Force, Austin Prock och Jack Beckman som ni vet John Force dotter tror jag det är, va. De sitter där och signar. Hörrni, vad säger ni om det här? Det här är väl ändå en för jäkla grym custom truck. Och då menar jag inte någon liten pickis. Det här är ju en riktig jäkla lastbil. Jag vet inte om det är liksom en använd svetsarbil. De har liksom, jag vet inte om den här turbomotorn driver bilen eller svetsaggregatet. Eller om det bara är för att det är snyggt. Men det är ju jäkligt rått gjort alltså.
Kolla, den driver uppenbarligen inte bilen, för det sitter ju en härlig motor här också. Ja, det är ju för syns skull, men det är ju coolt för det. Ja, där. Visst blir man lite glad ändå av den sortens udda bilar. Och sen här har vi en riktig lastbil till. Jag har lagt lite tid på customisering av motorhuvssidorna och så. Kul tycker jag. Här är... Oj, vad mysigt. Lite Halloween-stuk är det på den här cabben. Vi åker vidare. Jag försöker ju fördela graserna så att det är nytt och gammalt, tyskt, amerikanskt, japanskt och vartannat. Jag vet ju att vi är många som är förtjusta i amerikanska muskelbilar, så nu blir det lite amerikanska muskelbilar. Igår så kikade vi lite där på Factory 5 som bygger Shelby, vad säger man, kloner eller kopior. Och idag så blir det lite Super Performance, de bygger också kobror. Här är en Shelby Cobra, heter CXX 7000. Här har vi en som är den med aluminiumkaross, mer åt 289 hållet. Och sen här har vi en Daytona Coupé. Så här är smaskigt, va? När man ser dem i långa rader så här. Och här är en 427 Cobra och så lite till där borta. Sen här. En firma som heter Vibrant. Jag är lite osäker på vad de tillverkar. Men kanske är det Superchargers eller Turbos. Den här rätt så asgrymma Mustangen som väl inte har många delar gemensamt med originalbilen. Alltså kolla på den här setupen, va? Ja, som sagt, jag har ju Volvo PV:n där med T19 Turbo på. Och så har vi Turbomärsan med HX50, men det här är ju någonting annat. Alltså det här är väl ändå ett litet konstverk, tycker jag. Den lär nog röra på sig en del, den här bilen, tror jag. Men de sätter också turbos på andra saker, till exempel vattenskotrar. Det finns ju några sådana superladdade, den här lär nog göra sina härliga knop. Liksom den här snöskoten. Jag tycker nog lite att de här drivbanden ser aningen aggressiva ut. Och med den drivlinan så lär det nog undan. Jag måste visa, det blir trångt här, men jag måste ändå tränga mig runt då, så att ni får se hur det kan se ut på en... ja, kolla. En sån här snöskoter skulle man ha, va? Men sen tänkte jag som sagt, va, nu ska vi ändå försöka och jämna ut lite. Så nu har vi fått amerikansk snöskoter och vattenskoter. Och så tänker jag att det blir... Ni kommer ihåg den här Celican som vi såg igår? Som ju var något alldeles absurt coolt bygge. Här är ett som är lite mer sansat. Första generationens Celica. Lite mer modesta. Breddare, en läpp som man har sett förut. Och så ska vi kika vad de har för maskiner i den här då. Ja, nej, men det är fyrcylindrig, dubbla förgasare. Så det här är mer en klassisk restomod. Skitsnygg tycker jag. De här två Celicorna är, ja, det var länge sedan jag såg något så coolt. Och det här företaget som heter Ineos, de har också byggt en C-car. Ordentligt säng, riktigt race-preppad. Med raka sexan. Jag vet inte om den är original. Alltså, de byggt från original, men väldigt snyggt ändå. Och sen så tänkte jag nu, i utjämningens namn, så är det klart att vi också ska få med oss en liten italienare. När jag nu såg en Lancia Delta Integrale skymta fram här.